Den passionsdrivna ekonomin definieras av och kan kännas igen genom sina 3 grundprinciper. De 3 hörnstenarna. Den första grundprincipen är att det är passionen som är drivkraften, inte marknaden. Det innebär att de passionsdrivna entreprenörerna bygger sin affärsverksamhet kring någonting som för dem på ett personligt plan är väldigt engagerande, viktigt, angeläget eller på något sätt spelar stor roll för dem. Den andra principen handlar om pengar. Och i den passionsdrivna ekonomin så relaterar aktörerna ofta till pengar som ett medel snarare än som ett mål. Symbolen för det är vattnet. Och om du tänker på det så pratar vi ofta om pengar som vatten, vi säger currency eller cashflow. Och för den passionsdrivna aktören är det en självklarhet. Självklart vill man tjäna bra, man vill få bra betalt för sitt arbete. Men pengar ses som ett sätt att ta sig någonstans, inte destinationen man siktar på. Och den tredje principen, den tredje hörnstenen är att man är fokuserad på ett evigt utforskande som både oftast är utriktat och inåtriktat till den egna personen i sin verksamhet. Man är inte angelägen alltså om att skapa en evig tillväxt utan att hela tiden få fortsätta att hålla på och förstå och undersöka det man är passionerad kring. De här 3 grundprinciperna skapar en mängd fördelar för hela samhället. Passionen som drivkraft och att se pengar som ett medel snarare ett mål skapar attraktivitet. Hur kan det vara så? Jo, när människor gör någonting som är väldigt viktigt för dem, de lägger verkligen sitt hjärta i sitt arbete och samtidigt relaterar de till pengar som kanske inte är det primära, i alla fall som är beredda att ta ekonomiska risker. Då gör de saker, unika aktiviteter och verksamheter som för oss andra i samhället upplevs attraktiva. Det kan vara en väldigt snygg designad t-shirt, det kan vara ett lokalt café, det kan vara en teater. Oavsett område eller bransch, det spelar ingen roll. Men det blir någonting annorlunda, någonting intressant, någonting som berör även oss. En effekt som pengar som ett medel och det eviga utforskandet för med sig, det är tillväxt. Men inte evig tillväxt, eller hur? För man är intresserad av det eviga utforskandet snarare. Utan man är intresserad av genuin tillväxt. Vad menar jag med det? Jo, man vill självklart att verksamheten man driver ska lyfta och lyckas och bli framgångsrik. Men inte på bekostnad av att utforskandet inte blir på de premisser man själv föredrar kring det man är passionerad kring. Vilket innebär att man vill växa till en viss gräns. Exemplet är restaurangen som är framgångsrik. Men trots att efterfrågan finns så vill man inte fördubbla antalet bord. Varför då? Jo, för att kocken i sig är passionerad kring mat och vill fortsätta utforska själva matlagningen som sådan. Och hon vet att om hon skulle fördubbla antalet bord, då skulle hon istället bli en chef i köket och vill anställa andra kockar än att själv få stå och arbeta med sitt gourmetutforskande. Därför vill hon skapa framgång och växa till en viss gräns. Vilket innebär att den här tillväxten stannar lokalt. Vilket naturligtvis är en stor fördel för våra samhällen. För det innebär också att attraktiviteten som skapas fortsätter att verka och finnas och spridas lokalt. En positiv samhällseffekt som passionen och utforskandet bidrar till är
innovation. Hur kan det vara så? Jo, den passionsdrivna lyssnar ju främst på sin egen drivkraft, inte på marknadens behov. Och om alla lyssnar på marknadens behov så kommer man faktiskt fram med liknande produkter och tjänster, eftersom alla är ute efter att nå så stor del av marknaden som möjligt när pengar är det övergripande målet. Här har vi inte den dynamiken. Man lyssnar inåt istället, på sina egna idéer, sin egen drivkraft. Och i det arbetssättet så blir man mer unik i det man håller på med. Och det utforskande arbetssättet i sin tur ökar den innovativa graden ännu mer i den här ekonomin. Man har ju till och med fastslagit att de passionsdrivna KKN-arna är mer innovativa än det konventionella marknadsdrivna näringslivet. Så om vi på en samhällsnivå vill ha attraktiviteten, vi vill ha den lokala, genuina tillväxten och vi vill ha innovationen, då behöver vi hjälpa de passionsdrivna aktörerna att hantera de utmaningar som precis samma principer också skapar. Vilka utmaningar är då det? Jo, en som många av oss säkert känner igen. Det är att de passionsdrivna tycker ofta att det är svårt med sälj och prissättning. Varför är det så? Jo, för konventionella metoder för försäljning och prissättning hjälper inte de passionsdrivna. Den utmaning som de passionsdrivna har är att kunna sälja någonting som de upplever nästan är en del av sig själva. Många upplever att det är som att sälja en del av sitt eget hjärta. Det krävs en annan kompetens och en annan förmåga än att sälja någonting som man kanske personligen inte är så djupt förankrad i. Och prissättningen i den passionsdrivna ekonomin behöver ta hänsyn till deras relation till pengar. För ofta hos den passionsdrivna så finns det här också en mängd värderingar och idéer kring pengar, vad man tycker är rätt och fel helt enkelt. Det behöver avspegla sig på deras prissättning för att försäljningen och prissättningen som de har i sin verksamhet ska bli effektiv och framgångsrik för dem. En utmaning som pengar som ett medel och det eviga utforskandet kan innebära är att man har svårt att nå marknader. Varför är det så? Jo, dels så har man ju inte naturlig drivkraft att hela tiden gå ut och tjäna pengar, utan snarare så har man en drivkraft att stanna kvar i den egna verksamheten och fortsätta att fördjupa sin kunskap kring det man är passionerad kring. Och i den konventionella marknadsdrivna ekonomin så är ju receptet på att nå marknaden att anpassa sig till den eller att göra marknadsundersökningar på olika sätt. Det passar inte alls de här aktörerna. Så för att de här ska bli framgångsrika så behöver vi hjälpa dem att skapa nya marknader för det de vill utforska. Vilket i sin tur stärker innovationen ytterligare. Och en utmaning som det passionsdrivna perspektivet och utforskandet också bidrar med är att många passionsdrivna tycker det är svårt med marknadsföring och branding. Varför är det så? Jo, för att bli duktig på att marknadsföra någonting behöver ofta ha ett visst utanförperspektiv. Det har inte den passionsdrivna. Man har ett väldigt stark personlig identifikation med sin egen verksamhet. Då behöver man igen en annan kompetens och ett annat affärsutvecklingsstöd för att bli skicklig på att marknadsföra någonting som är så personligt förankrat. Och branding, varför är det en utmaning? Jo, för att bli framgångsrik i varumärkesbyggandet behöver du skapa igenkänning. Och det eviga utvecklande processen som många passionsdrivna arbetar i gör att verksamheten utvecklas och förändras hela tiden. Vilket gör att det kan vara utmanande att skapa den igenkänning som behövs. Så för att bli framgångsrika på branding så behöver de få annan hjälp, annan strategiskt stöd för att hantera den utmaningen som det här innebär. Och ett exempel på när ett stöd eller en process som fungerar bra i den marknadsdrivna ekonomin inte fungerar bra i den passionsdrivna är just kring branding.
Man kan väl säga att det konventionella rådet till alla inom den marknadsdrivna ekonomin är: bygg ett varumärke för att visa hur du är unik. Att visa hur man är unik i den pensionsdrivna ekonomin är inte i sig en framgångsfaktor. Det är inte där skon klämmer, så att säga. För man är ofta helt uppenbarligen unik i sin verksamhet. Det man behöver arbeta på kommunikativt är precis tvärtom. Man behöver arbeta med sin common ground och visa hur den egna verksamheten, som ofta är väldigt personligt startad, personligt grundad, blir relevant för kunder och partners och andra som man behöver en allians med för att kunna få sin verksamhet att fungera. Det vill säga egentligen ett motsatt förhållningssätt än att bara prata om hur man är unik. Så för att den pensionsdrivna ekonomin ska kunna blomstra så behövs det alltså en pensionsdriven affärsutveckling som utgår från de utmaningar som just de här aktörerna sitter med. Det här var en snabb beskrivning av den pensionsdrivna ekonomin utifrån ett KKN-perspektiv och samhällsutvecklingsperspektiv. Man kan också titta på den pensionsdrivna ekonomin utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Man kan titta på den, vad betyder det för individen som är en del av den här ekonomin. Och man kan också titta och analysera den utifrån ett globalt perspektiv. Vad skulle det innebära för våra globala utmaningar om vi fick en starkare pensionsdriven ekonomi?